Moment börjar. Bakåtmarsch. Vinkla vänster, höger. Och gör halt. Framåt, långsam marsch. Vinkla höger. Vinkla vänster. Helt om långsam marsch. Gör vänster om halt. Stegförflyttningar. Två steg höger. Två steg vänster. Två steg bak. Fram mot vanlig marsch. Helt om vanlig marsch. Gör vänster om halt. Står. Vändningar på stället. Vänd höger. Vänd vänster. Vänd helt om. Höger om språngmarsch. Vinkla höger. Vinkla höger. Gör halt. Språngmarsch. Helt om språngmarsch. Snyggt! Mycket bra! Du var duktig!